att skruva ihop trumset för? Ja, det gör det. Jag har ingen bra anledning till det. Det är lite tråkigt när man spenderar 3 dagar och skruva upp och en halv dag till att spela in, tycker jag. Ja, men jag behöver inte mer tid att spela in. Det är så jävla bra. Jag trodde det var jag som skulle spela trummor. Nej, jag sa att det är klart nu. Everything is dead! Jag trodde det var jag som skulle spela trummor. Ska du göra lite reklam för dig själv? Mm. Ja. Vart är det vi är och spelar in, Jolene? Här. Bra, vi är alltså här. Den här effekten, Jolene, som du har nu, är det bara att skriva in låtnamn och beat och så spelar den låten? Precis. Mm. Vad heter den här, pluggen då? Den här pluggen heter Factory Default. Ja, default alltså. Ja, ja. Det blir liksom, du hör vad tajt det är också. Ja. Så du skriver alltså in namnet här nu då, Everything is Dead, och så spelar den låten? Precis, ja. Sen har du dampen här, det är liksom... Alltså hur fort du lär den. Ja, okej. Alltså om du känner i efterhand att du hellre hade velat haft vals till exempel. Mm. Då tar den här och så. Men, ja, den gör låten valsigare då, kan man säga. Precis, ja. Lite valsigare. Mm. Fast den går fortfarande liksom i 4-4, men det blir liksom valsigare. Ja, vi har precis här mickat upp Johans händer och knän här. Och vi är snart på 5:e låten och spelat in här. Han spelar just nu in She's on Fire. Jävligt bra ljud faktiskt. Gött ljud i kaggarna. Ja. Dragspel då? Har du en sån plugg? Ja. Den... Men den måste man ha en batteri till. Och okay. Det är dost. Är det såna batterier? Såna batterier. Okej. Okay. Så tyvärr. Ja, det blir spännande. Ja. Jag trodde det var jag som skulle spela trummor. Så här kul är det att spela in djävulens musikredskap trummor. Otroligt, otroligt tråkigt är det. Eller hur, Jolene? Ser du fram emot 8 timmar så här? Nej. Nej. Dagens rebus. Vilken låt, vilken grupp? Är jag redo? Ja. En sång avklarad. Everything is dead, satt som ett säck.
Samsung down. It was down like a smack. Något annat språk då? Jag kan ta det på spanska. Ja. Uno song och down då. Usch, det får inte visa för Karo. Det är en film.